Ja, men alla var ju typ AFK i början av den där draften också. Det känns som att teamet som får Keita har 90% chans att vinna. Nej, jävla tiltpoppo. Tiltpoppo alltså. Alltså det är bara att picka en hero. Det är 90% spelchans om man tackar inte pass. Fan vad ni bryter. Det är jag och alla kritiker som röstar. Alltså fan på det spelet. Det var sensitivt det där hörde. Touchy subject. Autismo kom in och försökte klara honom. Men fan, jag har tyst med att hon sprider sin AIDS med elden från glidet. Ja, det var ju... Jag trodde du gjorde det med flit. Du bara, oj. Nej, jag märkte inte att jag hade den. Hans character var så jävla stor. Sen bara, oj då, det var poppa. Då... Men vad ska man spela då? Det går inte att välja något. Länge loss. Nu ska jag spela damage. Fatalial. Jag har för många sidor att scrolla igenom. Åh fan, jag vill inte banna. Han var på page 2. Så. Oj, jag trodde det var jag som banna. Han var på page 2. Jag vill ju spela hans. Nej, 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 nej. Ja, men banna Alex. Banna Hansson då. Fuck you, Poppo. Banna Keltas. Nej, jag har inte så att spela Keltas. Bara spika Hans och Keltas då. Picka Lost Vikings först. Ja. Jag kan. Bästa Micron. Poppo, du ska lira Sonja. Men den är ingen bra jag kommer fram till. Håll käften. Vad? Den är ingen bra. Jag kommer fram till. Jävlar. Nej! Oj, jag trodde jag hade pickat. Oj, jävlar vad tur. Det här är easy, Carl. De pickar Sulpin. Mm. Bort från det. Ta det då. Det här är en loss. Åh, min liv! Kunde du ha draftat bättre, Jovar? Ja, nu får vi Hansa och Kale. Nu måste jag göra tank. Jesus. Last Hassins först. Jesus, jag gillar. Ja, nu du då. Jag ska gilla. Hejdå. Nej, Poppo ska inte gilla. Hejdå. Poppo är tiltad, jag sist för fan. Hejdå. Nej, jag orkar inte med det. Jag orkar inte spela. Men gå in på ditt Steam-konto och så tar du bort Pug. Ja, men jag kan spela Artas. Artas, Murradin kanske. Så tråkigt att spela tank. Banna Ariel eller... Ja, banna Ariel. Ska du banna Keltas? Jo, banna Keltas. Varför ser Rex här helt brutalt ut? Fattar han inte. Det är Batman, vad fan. Det är ju den där inbred... Alltså, de måste ju ha tagit det här från Batman, hans lilla mask. Samma, eller hur? Kolla! Nej. Det ser exakt ut som Ben Affleck i Justice League. Och Sebbe? Kan inte du spela Stuck Over Silence och deras backline? Är Arthur bra, eller? Arthur, Stitches, Garrosh, jävla... Arthur, han är fin, ser du. Arthur, han är alltid fin. Sick combo. Ska jag ha det här skinnet? Skinnet var ju dock mega fult. Ja, såhär du kommer att se på Kentos. Det ser som riktigt platt. Du måste göra det fulaste skinnet. Vilket är det? Det här? Du ska ha den där. Du ska ha den där när han är Alliance gamla utter. For the Alliance! Fan, man kan inte köpa skins till lobben, vad fan är det? Igår spelade jag LFR med Adam. Ja. Och då skrev han i Raid Warning, For the Alliance, varje pur. Nej. Wipade ni på någon boss? Gnub. Vi wipade 6 gånger på samma boss. Jävlar. I LFR. Varför kör ni inte hård för? För att det är bara bögar. Ja, de måste spela dvärg, annars blir han ledsen. Det låter bögigt. Det är riktigt autist. Dvärgkrigare på alla här. Jaha, hur är det rollar? Vad spelar du? Att dvärgkrigare. Men jag lämnar prott nu. Lämnar prott nu istället för Fury. Vill prova. Nej, han har börjat spela
arms. Fan, ännu är det. Oh my god. Han bara, jag vill DPS, alltså spela arms. Arms. Ah, jävlar. Åh, oh, jävlar, vilket fullt svärd jag hade. Det ser ut som en fan. Det är armen, rock, kran. Det ser ut som en dildo. Det ser ut som en anime dildo, säger Bassa. Mm. Ja, jag tycker också det verkar se ut som en dildo, men jag vill inte säga något. Ah, vänta! Ta det lugnt! Är det en tentakel? Alltså, kan du alltid försena det? Det här är fan första gången jag har varit afken. Fan, jag bytte ju mount. Så... Jag har typ 6000 timmar i League of Legends, det här första grejen. League of Legends? Jag var alltid först ute i basen. Du var alltid den som... Sen gick du AFK. Wipa. Åh, herregud. Våra games där, alltså. Oj, oj. Vad är det man för talent då? Bättre man skulle. Ja, lite väldigt. Akta Sebbe, akta Sebbe, akta Sebbe. Tack. Åh, triple root. Åh, oh, fuck. Man är bäst. Var det tripolask igen? Tripolask. Jag dör! Det är inte det. Åh, oh, det är så bit. Fucking master bit. Nice. Pusha inte snabbt den här med jag. Nu väntar jag ska. Jag måste gå back här, alltså. Vänta lite mana lite snabbt. Nu kommer ni någon här. Fan, jag dismantar mig. Och kolla över väggen. Ja, tre min. Han bort. Ja, Blaze är topp. Jävlar vad man kan mutta folk med ben på den här. Blaze Games. Så jävla bra, Basse. Så att jag nästan next level av på. Ja. Okej, jag kan pilarna ner. Jag stanna mid. Eller mm, där. Jag kan stanna. Jag kan gå bort. Och Jason solar. Mm. Till om det är någon som fattas. Mm. Nej, det är lätt. Jag skulle behöva lite healing bot. Nice. Fan, den här pushbacken är i värsta counter. De lämnar in topside. Okay. Eller Blaze gör jag bara. Kommer. Kollapsa. Åh, oh, mid. Oh, jag går bara in och pokar med min delare här. Nej. Oh, nice save, boss. Nice. Jag försöker ta den upp. Nasse! Fan, jag har inget uppe. Jag har typ inte heller. Turn in bot. Det kan vara på väg på topp, eller? Ja. Fan, vision är det? Ja, absolut. Okej, jag går bort då. Eller? Oh shit, men jag... Oh fuck, min, hjälp! Kom. Nice. Yeah.
De är så jävla fega. Mm. Det är bra, den trippel rot. Oh, I love it. Nice. Bra. Bra. Okej, försöker törna mina bot. De är munga, Tom. Mm, kräver dina blommor. Blooming. På väg, topp. Ta dig med. Det är bra. Tryck bara lås. Följ in. Bara tryck bara lås. Fina puckar på. 112. Ja, vad fan. Riktigt nice. Jag går till mid. Vi är 10. Bra, boys. Inform. Eller? Ja, typ. Ja, de kommer igen där. Ja, de tar kamp, eller? Vad fan gör de? Nej, vi är bort. Kan ju ta den igen. Ja, jag tar den igen. Boss eller fighter de? Fightar de innan 10? Eller? Mm, sure. Ja. Oh. Ja. Oh. Åh, vilken skatte. Sick. Hur skattebild de? Nej. Jag kommer. Han dog. 20 år senare. Hade han bomb på sig? Ja. Kan du slå den här? Ge baiten. Drakar överallt, man kan ju dra kombo för fan. Åh, vi drakar! En frostdrake och en... Ja, spirituell drake. Spirituell drake. Fan, det är ju antingen stomp eller stomp. Ja. Ja, vad grejer man ska. Men det är en 10 vi är nu. Han brinner! Nice, Jason. Alltså, jag fick inte plats som ligger på honom. Hallå! Tripalowski! Ja, där är han. Tripalowski. Där är han. Ja, det är bra. Fuck! Fuck. Jag lost Chinese. Två kips. Mm, det är ont. Jag är jävligt ont. Ja, oh, här finns det coins. Show
3 bort. Och då kommer ni ifrån. Fan vad snabba den jävla bögen. Så jävla bra. Easy. Vad är för snabba den jävla. Hur fan ska man komma i kappan? Det är bra. Nice. Gå in där så du klarar dig. Jävla pussy move det där. Det går att sola bossen och så. Vi gör det. Eller med, kan jag. Ja, vi får MVP-grejen, det är därför. Oh, ja. Jag får ju aldrig det med Butcher. Det här är abuse of the game, känner jag. Vadå? Ja. Gör en massa pussy moves för att få MVP för fan. Ja, oh, din jävel. No, no pussy. No pussy. Vi får säkra Jason. Show vagina. Men får jag aldrig MVP? Det är fan lätt så. Du är fan uppmörd på dig. Kanske finns en anledning för det, Jason. Jag kommer ihåg att du fått MVP. Jag måste sno kissen från honom. Nej! Ruske slog i locket. Jävlar, han har läven eller? Jaha, det var ju fan en sull-shit där. Såg inte. Sluta va? Vart är han? Sluta. Ja, bara som fan. Ja, tack. I tank. I am the tank. I am the guardian of the realm. Look at me. Du är med dit, ja, men jag tar jämfört med dig, ha? Oj. Ta en MN då. Tack, MN. Kolla här, jag kattar av dem med draken. Ja, det där är fan next level, Sindra Gussa. Slowing field! Det vart inte ens någon slowing field, vad är det för shit? Jag vill döda honom. Jag har båda på kroken! Jävlar om att jag ägde! Åh men fan, så gick han in i Miller Edge! Jävla skrupp! Där har vi min kill. Fan, lusen hade så flytt. Vad fan, vi borde ju ligga kvar och ta slowingfield. Det gjorde jag inte. Goosen är bättre. Nej, Goosen är fan riktigt ass alltså. Goosen men gillar ju som fan. Goosen är ingen drake, Sabbe. Ja, men CC vinner varje match. Måste jag ha drake? Den här ulten är fan ett upp. Fan, det säger bara Strax. Det är 20 sekunder. Slower är 60%. Ja, sen Sabbe fan så jävla bra med det där silence. Ja, det här gamet var riktigt stort från början. Mm. Jaha, man spelar på 20 där, men vänta alltså. Då är det en jok, ja, jag fick honom alltså. Jag älskar att tänka ut och kissa det. Ska vi se? Vem? Jag kommer inte att få MVP. Blir det Tobbe eller Sebbe? För lite eller hero Tobbe damage. Eller Jason? Blir det någon Tobbe? Nej. Jo, du har mer kills redan. Skitspel! Man får aldrig MVP som Butcher, jag tror att han är för isig. Jag röstar för dig i alla fall i Votes.
Jag röstar på Sulium för att vara rebell. Jaha, blir det promotion game igen nu eller? Öppning av kist. Varför var det kista? Jag har fan två lootboxes. Fy fan bajs.